Okej, välkomna till lönedag den 25 för vissa. En del får ingen lön, inklusive mig själv, så att jag skiter i vad det är för datum. Men vi tänkte ta upp en sak här i dagens lunchklubb. Ukraina-konflikten. En god affär för vissa aktörer. Vad säger vi inledningsvis om det här, Östen? Det visste vi ju sedan tidigare att det är lönsamt med krig, men nu är det ju exponerat ganska ordentligt. Ja, de har exponerat väldigt bra frihetsnytt.se. Och de har till och med listat då de företag, va, som är då, så att säga, som finns med bland de största ägarna, aktieägarna då, för den här krigsindustrin då. Och du sa ju till mig här tidigare också att det finns alltid ett bäst före datum på all sånt här som har sprängverkan och liknande, va. Och det kan vara skönt för dem att få det sålt via då hjälp och stöd från väst då, utöver då USAs stöd, va. Så på något sätt så får ju då industrin tillbaka det här då, alltså vapenindustrin. Det finns det ju bakomliggande plan som jag pratat om flera gånger förut, så det ska jag inte älta, men till det här kriget. Men det är klart, de försöker plocka så många russin i kakan de kan. USA framför allt då, men även Sverige. Och jag tror att Sverige är en av de största skurkarna i det här kriget då, vad gäller då att se om sitt eget hus och tjäna pengar på det här. Och det stavas då Wallenberg helt enkelt, va, som har väldigt många tentakler inne, inte bara i den här biokemiföretagen då, laboratorierna där man önskade dem välkomna till Sverige, de här olika, när Ukraina varit liksom utsatt då i början på den här invasionen. Ni är välkomna till Sverige, jag förstår det, för förmodligen har de då tentaklerna inne i de här bioteknikföretagen då, eller biovapen ska jag säga, företagen då. Det kallas för något annat då säkert. Men allt ifrån det till allt stöd som Sverige har gjort, och inte minst med vapen. Och det här är ju liksom, man kan gå in om man vill på Frihetsnytt och läsa, då behöver inte läsa upp de här. Va? Ja, vi kan liksom lägga länken till den här artikeln, den är inte så lång. Nej, det är inte så lång, precis. Va? Men där står ju vilka företag, va? Det är Saab, AB och Blittan Blattan hela vägen ner. Va? Och här har ju Wallenberggruppen många tentakler in i det här. Men de är som det brukar heta, de verkar utan att synas. Va? Och de har varit experter på det i flera decennier, va. Så att, men inte desto mindre, va, i min värld så är de är skurkar, alltså. De ligger bakom enormt mycket mer än vad den naiva svensken begriper, trots att det börjar komma ut mer och mer vad de sysslar med. Ja, alltså, vad säger du själv? Att folk blundar för det här är fullständigt extremt. Vi ska komma ihåg liksom det här då, att krig är ju väldigt, väldigt lönsamt då för globala militärindustriella komplexet. Och det råder ingen tvekan om att om det rådde fred på jorden så skulle det vara en katastrof för den här miljardindustrin, va? Och vissa bedömare säger det, att har man inte krig i Mellanöstern så hittar man på ett krig, för att vapenindustrin måste bli av med de tillverkade investeringarna. Man säger på engelska så här, ordnance, alltså vapen, has a shelf life. Alltså de kan inte ligga på hyllan, de måste förbrukas. Annars är det meningslöst för de här Wallenberggruppen och BlackRock, Vanguard då, som är storägare i Lockheed Martin. Ja, tittar vi på den här listan då, som jag läser från Frihetsnytt här då, på de amerikanska stora, så att säga, krigsindustriföretagen, va? Det är allt från elektronik då till rena bomber, om man säger så, va? Lockheed Martin, där har man listat då de största aktieägarna. Där, vi har pratat om Vanguard och BlackRock tidigare, men där är Lockheed Martin, Vanguard 2 och BlackRock 3. Boeing, Vanguard 2 och BlackRock 4. Northrop Grumman uttalas. Grumman, ja. Vanguard 3, BlackRock 5. Raytheon, det är elektronik. Vanguard 2 och BlackRock 4. Jag kan tillägga där, Rysten. Raytheon,
De tillverkar Patriot, ett luftförsvarssystem Aha, som är okej, okay, ja. pissdyrt och som Peter Hultqvist köpte in till Sverige. Och varför det? Ja. Jo, Ericsson tillverkar styrsystemen till Raytheon Patriot Air Defense Systems. Korruptionen är tydlig. Ja, det här. Ni får läsa resten själv. Det är en intressant Ja. artikel. Va? Vi lägger till länken. Va? Men det här är så jäkla typiskt. Va? Att folk är födda bakom ljuset. Allt är spel för gallerierna helt enkelt. Zelensky, han står ju där sprattlar som en jävla marionett bara. Va? Så är det. Va? Det här Jo, är men fortfarande. Va? Det han tar ju emot stålarna. ja. Alltså, det är inte nog med att man skickar vapen, man skickar cash Ja, han till... har till och med fått en Oscarsstatyett utav en skådespelare, va? Sin Ben, eller vad fan var. Så jag menar, Sean det Penn, ja. ja, fan. Och det är liksom, vad ska detta sluta, detta skådespel? Jag menar, det är dags för folk som inte har vaknat än då, en del har ju faktiskt gjort det, att göra det snart. Det här är som jävla bluff, va? Det här handlar bara om New World Order i min värld i alla fall. Så, Ja. rätt upp och ner, Och det va? Man lustiga vill åt är ju att Ryssland. alltså, mina vänsterkollaboratörer som kritiserar mig på Twitter och alltihop, och de frågar ju alltid källa på det. Okej, men allt det här, så om ni vill ta reda på krigsindustrin i Sverige, det är bara att gå in på allabolag.se. Där Precis. ligger all information. Gör någonting själva, för Ja. sjuttsingen. Vi sitter där för att tjäna massa naiva nättroll. Ni sköter det här själva. Öppna en egen kanal och skaffa alla dina jävla källor. Se att allting är en bluff. Eller att vi är en bluff och så vidare. Gör det om ni vågar. Men ni sitter där bakom ert jävla tangentbord, va, och hackar, va, och har det, va. Tror att ni är så jävla smarta. Dessutom så alla de här värsta belackarna, de har alias, va? Ja, De heter dessutom, ja. liksom Plommonplumpen och så har de en bild på Tintin, va? Och i själva verket så De är så sitter de på... feka uslingar så det är inte klokt Ja. samtal. Ja, nej, men okej. Det var lite vi hade idag. Det fanns en del annat att kanske säga, va? Men, Det fanns en hel del idag faktiskt, men det här tyckte jag var det mest intressanta. Och till alla er nu som vill ha en källa, gör så här, gå in på alla bolag och så slår ni Saab med två A, Barracuda AB, och så kollar ni på vad de säljer. Så vet ni ungefär vad vi pratar om. Eller gå in på BAE Systems, Bofors AB. Sveriges mest lönsamma kanonexportör Visst, av va. pansarskott och lite annat skit. Ja, exakt, va. Det var ju som Indienaffären där Palme åkte dit, va, för att hjälpa till att bygga upp skolor då, vad fan det var för hemlösa barn och liknande, va. Och sen slog han igen den dörren, gick in i nästa dörr, sådana Boforskanoner. Det är känt då, men för de som är unga kanske inte vet det, men det här var ju då några decennier sedan. Ja, men det är, Sverige Men har en vi lång får. historik av detta, va? Ja, Men så är det. Så det. man ska ändå faktiskt peka finger på USA, för de är den stora krigsmaskineriet trots allt, va? Och lyssna gärna på Douglas MacGregor, finns på YouTube. Han är inte general, jag sa fel, han är överste, pensionerad. Han berättar lite sanningar. Han har ett grymt CV vad gäller erfarenhet från Ja, oj. olika krigshärdar. Ja, Så att, men ska vi komma ihåg då att man tror alltså från västmedia, det vill säga ljugmedia, att Ukraina har en chans att vinna det här kriget. Och då ska jag berätta vad som har kommit information via mina underrättelsekällor. Det finns en raket som ryssarna tillverkar, deras namn på den är Sarmat, men den kallas för Satan 2. Den serieproduceras just nu i Sibirien i stora mängder. Det är en 200 ton stor ballistisk ICBM, alltså Intercontinental Ballistic Missile. Den kan bära 10 ton sprängämnen av olika slag i 30 olika stridsspetsar. Och den har en räckvidd på 1800 mil, alltså 18 000 kilometer.
Och nu har ryssarna sagt att får vi inte slut på den här charaden, då kör vi iväg några hundra sådana här till obekräftade mål. Det borde vara en liten varningssignal till Uffe Kristersson som är beredd att skicka 3 miljarder skattekronor för att beväpna Ukraina med ärtbössor. Ja, men precis. Och som du sa, det är intressant och det borde vara en ögonöppnare för många. Men som du sa, att den stora skurken och boven här och största maskineriet, vad heter det, krigsmaskineriet är USA, va? Men man ska inte glömma det. Det vill jag påstå, va? Vem står och applåderar och gör så gott de kan? Ulf Kristersson, Magdalena Andersson och så vidare. De tycker liksom att det här är fantastiskt. Det här hänger vi på, det här tåget. Det är ett För vinnartåg. att inte tala om Sverigedemokraternas representant i Ja, det är Europaparlamentet, ju hemskt. Charlie Weimers, och Riks som står och tar upp honom som någon form av jävla hjälte. Ja. Glöm dem. Ja, nej, det här är inte så roligt, va? Och det krävs liksom att folk måste ju själva reagera och tro inte på det här som ljugmedia säger, va? De följer agendan och de har ägare som gör att de tvingas följa den agenda som är korrupt och som är farlig, destruktiv för Sverige. Så kan man ju För tycka jag världen skulle jag sammanfattar vilja det. säga. Ja, absolut, i och för sig för världen. Det är ett faktum liksom att utan krig då stannar de här industriella företagens verksamhet. Och det är väl tråkigt om det blir en massa kanontillverkare som får arbetslösa Ja, det arbetare. måste vara jobbigt. Ja, Det det måste vara måste vara jävligt hemskt. jobbigt. De kan ägna sig åt att bygga vindsnurror istället som vi ska ta upp i ett kommande program. Ja, Hur miljövänliga de är, men förgiftar hela precis. jordklotet i princip. Men det tar Ja, vi nästa show. det tar vi nästa gång. Ja, men okej då. Ja, Vi får tusen väl tack säga Lojke. då trevlig helg till våra Ja, tittare. Och jag det är ju ska ut i fredag. garaget här och byta bromsoken klart på en Mercedes. Köp aldrig en Mercedes och köp aldrig en Volkswagen. Ja, just det. De var utmärkt. Okej. Ja, det är bra. Vi hörs. Ha det så Ja, gott. vi Hej. hörs. Ha det gått så länge. Tack Hej. för idag.